mama don't like you, and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. Tjena! Idag ligger jag i sängen för att, jag ska vaxa mig. Alltså jag är jävligt nervös. Jag tror inte att det är ont, men det kanske gör ont och då blir jag fett ledsen typ. Men i alla fall, jag ska vaxa mig idag. Jag tänkte köra lite armhåla, lite bröst och lite ben. Och sen får vi se om jag kör något mer eller mindre beroende på hur det känns och så. Men grejen är att jag gör allt sånt här för er och jag gör det för eran underhållning. Så att tryck på tummen upp så kör vi. Jag vet inte, alltså det känns ganska såhär normalt. Jag tror inte att det kommer så ont helt ärligt. It was at this moment that Victor knew. He fucked up. Men, ja det är bara att köra. Alltså grejen att du måste göra, alltså du kan inte rycka såhär sakta. Nej men, det gör man ju inte. Du måste rycka såhär stabilt snabbt. ska vi göra det nu? Mm. Vänta, räkna ner. Tre. Åh! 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 Aj, vad det svider! Så jävla mycket hår alltså. Vi provar lite grann nu bara och ser om det finns något kvar. Kolla! Hur sa kameran? Du kan inte göra mer med samma. Jo. Nej. Är det mycket? Ja, men den syns inte ens. Oh my god. Vi fortsätter här på benet eller? Alltid räknar ner. Ja. 2, 1. Det gör ont! Oh my fucking god. 1, 2, 3. Okej, nu gör jag inte ont längre där. Nej men det gick så över direkt. Räkna ner! Okej, 1, 2, 3. Det där kändes gott. Alltså jag kommer göra så jävla bra sommarben. Jag får vaxa dem till sommaren. Nej! Jag måste ju vaxa hela benet! Annars kommer det se efterblivet ut. Nej men jag... Jaha, du torkar på. Jag torkar ju bort. Det där räcker fan för benet alltså, känner jag. Och nu ska vi alltså köra mitt bröst alltså. Jag är fan jävligt nervös över det här. Jävligt nervös. Okej, fuck. Åh, helvete. Kan jag vänta? Jag måste så här. Åh nej, jag fick så här gåshud. Det här är inte bra känsla. Oh my god, fucking gåshud i röven alltså. Det här är inte bra känsla. Det här är inte bra känsla. Nej. 2, 1. Vad fan var det där? Det stoppades halvvägs. Vänta, inte mer nu. Vänta, det gör jätteont. Det gör jätteont. Det är därför man ska fortsätta. Det försvinner inte. Oj, det blöder lite grann. 3, 2, 1. Den där, det gör jätteont. Lugn, jag måste gnugga in. 3, 2, 1. Åh, nej! Jag skojar, jo, det gör jävligt ont. Jag försökte såhär spela cool, men det gick inte. Oh my god, nu ska vi köra fucking armhålan. Och det här kommer så jävla ont. Det kommer så jävla fucking ont. Jävlar. Det var käften. Jag blir inte beredd. Måste jag dra den här? Kan du dra den själv? Hur fan tänkte du det ska gå? Oh my god. Nej. Nej, jag vill inte. Nej, okej, ska jag ha kvar den nu? Nej, jag kan inte ha kvar den heller. Kan man typ skölja bort med vatten eller något? Det tror inte det. Kan ju gå, men... Okej, skitsamma. Kör nu. Alltså, nej. Räkna. Och så kör du bara. Kör bara. Och så räkna. Räkna 3, och sen kör. 2, 1. Jag fick inte bort den. Den satt för hårt. Den sitter kvar! Och du kan inte uppåt så här, drar den mot dig. Så. Jag ska dra neråt. Ja. Jag gör det nog. Och så räknar du ner. 3, 2, 1. Ja. Då gör vi det nu. 3, 2, 1. Du fick inte bort den heller! 3.
my god, ja. Inget försvann ju typ. Så, nu står jag här och jag är nyvaxad, jag har lite ont i armhålan, får inte riktigt ner armen så där jättelätt. Men jag tyckte att det var inte värt det. Alltså smärtan, alltså det här kan jag resultatet få, jag är ju lätt om jag typ rakar mig. Så jag fattar inte människor som vaxar sig egentligen. Det är inte värt det för 5 öre, det är bara raka sig istället. Eller ta en sax och klipp liksom, allt är bättre än det här. Som ni såg, det var riktigt jävla mycket hår som försvann. Och ni som skriver att jag fejkar grejen, att det gör så här jävla ont för att jag har mycket längre hår än er antagligen. Om ni vaxar benen så har jag ju uppenbarligen längre hår än er. Och då gör det ondare för mig. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så lämna en like på den här videon. Och lämna gärna en kommentar vad ni tyckte. Och glöm snart inte att prenumerera. Hej hopp, gör mig snart.